då var det lördag igen och vi är i garaget, jag och chefsmeken. Och chefsmeken sitter för närvarande och plockar bort lite ok och grejer. Och här ligger nya bromsskivan och en ny packbok som jag till och med kommer ihåg att köpa. Sist hade vi ingen och fick ju vänta till dagen efter för att kunna få ihop den. Nu fixar vi den då. Var den där skivan här som vi tyckte snurra så bra, men rattskak på en decimeter när man bromsar funkar ingen vidare. Så då kör vi igång med bytan där. Ja, hopp, då knackar chefsmeken i packboxen nya och det är tomt på spindeln. Här går undan. Hej vad det går. Hopp, då var det klart med bromsskivbytet. Nu ger vi oss ut och testar om vi kan provköra lite grann. Det har precis regnat lite grann så att väglag är väl som det är. Men vi känner i alla fall om det hoppar runt och så man tappar ratten eller vibrerar, fladdrar. Jag är ingen filmare. Jag glömde bort att slå på kameran när du började. Ja, han lät som det var bra mycket bättre. Ja, men att han låter nu då? Vad då menar du? Ja, det är ingenting allvarligt i alla fall. Ja, vi har varit ute och provkört och vi har kollat tändningen. Vi fick lite spikningar. Vad stod han på när vi började? 34, 32. Han stod alltså inställd lite på en hoft på 34 grader på 1200 varv ungefär. Nu har vi dragit ner till 19 på 1100. Den ska stå egentligen enligt dynoprogrammet som optimal tändning så ska han stå på 21,5 på 1000, men vi backar lite grann på det så får vi ta det lite försiktigt. Då ska vi kolla, höja det lite. Upp, upp. Då drog vi upp han till 3250 och där gav han 38 grader. Den ska ge 34-36. Men 38 är ju bättre än 34 på tomgång. Så att nu kanske inte spikar så förbannat. Vi ska prova igen. Det är tuffaste.
det på Vallö. Faktiskt, en kort bil. Sol! Rätt som det regnar så kommer det en skruv. Det är grönt härifrån. Ja, då var lördagen slut och jag sitter hemma just nu och tänkte väl försöka plocka ihop det här, vad det nu blir för någonting med lördagens eskapad i garaget. Vi tillbringade resten av kvällen med att greja lite grann med chefsmekanikens dotters, ja, spindeln till hennes bil då hon skulle byta spindelled och hade lyckats dra av en M10-bult som hade fastnat i gängorna och
ja, ställt till lite grann. Så vi höll på med pelarborren och försökte få ur det där, men det visade att de hade även försökt borra ur och bryta av en borr in i hål, så det var lite, det är lite bökigt. Men så här var i alla fall lördagen som ni har sett. Ni är välkomna tillbaka när som helst, det kommer mera. Vi upptäckte lite fläckar under, så att jag ska hålla upp bilen på lyften och gå under och kolla. Det brukar vara lite, ja, det var lite oljefläckar, de blev så där färgglada, ni vet, när de hamnar på blöt asfalt. Och jag ska väl upp och kolla. Det brukar ju vara som så att man får gå efter, dra lite bultar på oljetråget på lådan och så här grejer. Det brukar inte vara så farligt. Han har ju inte läckt på hela tiden, han har stått i garaget, utan han läckte nu kördan. Men ja, det var allt för idag. Tack ska ni ha. Välkomna tillbaka. Hej hej.